Så, då blir det 11 000 jämnt. Japp. Vill du ha försäkring på det? Nej, tack. Jag hoppar över det. Tack så mycket. Säkert, för om du tar en försäkring så blir ju självrisken mycket lägre om det skulle hända något oförutsett. Ja. För hemförsäkringen täcker ju... Jag hoppar över den här gången, tack ändå. Mm. Jag vill bara säga så att du vet att då får du också installation. Okay. Till exempel om det skulle hända någonting. Det men kan ju lätt hända någonting. Ja, precis. Men den här gången så hoppar jag över försäkringen. Det kan vara jättekorkat. Men den här gången så vill jag inte ha. Ja, nej, men inte korkat. Men det är väldigt smart att ta den. För det är en så liten summa du lägger till för att slippa de här stora utgifterna. Fast jag vill faktiskt inte ha. Ja, okej. Men jag tänkte också... Så jag ska inte ha helt enkelt. Ja. Jag väljer bort. Ja. Ingen sån försäkring. Nej. Tack. Jag måste bara säga att vi har ju 10 dagars öppet köp. Men för en tilläggsförsäkring som kostar så pass lite igen. Jag ska inte ha en sån försäkring. Nej. Men då har du 30 dagars öppet köp istället. Ja. Jag vill inte ha den informationen för jag har bestämt mig. Jag tänkte efter, vill jag ha en försäkring? Nej, jag vill inte ha en försäkring så då vill jag inte ha det. Tack. Kan jag bara få dra mitt kort? Okay. Du kan också då lämna tillbaka maskinen om det till är exempel inte skulle... Är du dum i huvudet eller hör du inte vad jag säger? Jag ska inte ha någon jävla försäkring. Ingen sånt skit. Låt mig bara dra mitt kort, okej? Okay? Förlåt. Då vill du ha hemkörning? Ja, det kan jag faktiskt tänka mig att ta. Stopp. Vad händer här? Hemkörning. Nej, vad kostar maskinen? 11 000. Du har dratt över festbudgeten med 1 000 spänn. Festbudgeten? Vad är hushållskassan, menar du? Men vi har 1 000 spänn mindre att röra oss för. Det blir ingen, vad kostar hemkörning? 199. Ingen hemkörning. Hur fan ska jag då få hem den? Du får hem den. Vi är väl två, vi hjälps väl åt. Okej, ingen hemkörning heller.